Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa den nya Dumlesorten. Med smak utav kranberry. Karamell och kranberry. Står det där. Så. Den här är, om ni vill köpa den här, så är den limited edition. Vet inte hur länge den finns. Men kolla på ICA Maxi, för där köpte jag den. Och sen så vet jag att den har finns på City Gross. För där såg jag den här om dagen. Tänkte om jag bara kunde flytta kameran lite grann. Så får ni en liten bättre bild. Tror jag. Så. Stå. Så här. Lite tyngre. Kanske. Eller ja, det blir. Jag ska inte äta upp det här, allt det här, utan jag ska bara ta en eller två bitar. Ursäkta, jag var tvungen att göra så. Fick något skit i halsen. Så. Nu tror jag ni ser den. Ja, så här ser den ut i alla fall. Den här är rosa lila påse skulle man kunna säga. Får se hur den här smakar då. Alltså, det smakar ungefär som en vanlig Dumlekola. Kanske smakar det. Är det tranbär kanske? Jag tror det. Den här var god, men det var inte den bästa. Jag gillar Dumle med banan. Den tycker jag var god. Jag vet inte om den finns kvar än idag, men den var i alla fall jättegod. Men ha det bra. Hej då.